Hej kära Jesuskompisar! Kul att ni är tillbaka för mer gudtid tillsammans. Idag ska vi be om något speciellt. Vi vet att Gud är vår vän och helare och idag vill vi be om hans helande kraft för våra vänner som känner sig sjuka. Kommer ni ihåg när vi läste i Bibeln om hur Gud lovar att hålla oss trygga och ge oss lugn sömn? Precis som han bryr sig om oss på natten, bryr han sig också om vårt välbefinnande när vi är sjuka. Så låt oss börja vår bönstund. Kära Gud, vi lyfter upp alla sjuka barn till dig, Herre. Vi ber om helande för dem alla. Precis som du lovade i Jeremias 33:6 att ge hälsa och läka, ber vi dig att röra vid varje barn som lider och ge dem styrka och frid. Ge dem kraft att övervinna sina prövningar och styrk även deras föräldrar med din tröst och vägledning i denna svåra tid. Vi litar på ditt löfte om helande och väntar på din nåd. Amen.